Wordpress är ett standardsystem. Det betyder att Wordpress ser ut och funkar på ett visst standardiserat sätt. och Det är upp till mig som eh, användare av Wordpress att tweaka Wordpress så att det funkar precis perfekt för just mig. och eh, När jag lägger saker på Wordpress, när jag skriver exempelvis poster, så sker det på ett visst specifikt sätt. Jag tänkte vi skulle ta och titta lite grann på vilka olika typer utav Custom Post som finns i Wordpress. Det finns en del inbyggda posttyper i Wordpress. Det finns inte bara post så att säga, det finns några varianter till som man kan använda sig av eller som finns inbyggt i Wordpress. Den vanligaste man alltid använder är ju just post. Det är den som är den vanliga posten. Det finns en annan kategori också som heter page. Alltså, pages är som en post. Det är en typ av en post kan vi säga. Jag kan ladda upp attachments. Jag kan ladda upp bilder som man kan titta på. Det är en typ av en post. En post-typ är en attachment, det vill säga jag kan exempelvis använda Wordpress-loopen för att loopa igenom alla bilder som finns. Jag kan skriva ett specialdatabasuttryck som list listar upp alla attachments som är av typen JPEG exempelvis. Om jag skriver en post och sedan uppdaterar min post så kommer den gamla versionen av posten att få ett lägre revisionsnummer. Revision är också en posttyp. Om jag använder den inbyggda menyhanteraren i Wordpress så kommer även menyerna och menyalternativen att vara posttypes i Wordpress synvinkel. Det finns en hel del olika vanligt förekommande post-type som finns i Wordpress när man använder det sådär. Däremot så finns det ju många tillfällen där man skulle vilja skapa sig en specialtyp av post. Låt oss säga att du kanske inte riktigt får ut precis det du vill ha av Wordpress inbyggda med till exempel titel och Text och featured image. Det kanske inte räcker för dig. Du kanske vill ha lite mer specialgranularitet på det hela. Låt oss säga att du vill till exempel göra en sajt som listar ut filmer. <hör> visst har en film en titel och visst har en film ett innehåll. Men filmer har ju mycket, mycket mer som vi kanske vill spara undan på ett korrekt sätt i databasen. Kanske vill vi kunna spara in undan alla utgivningsår separat för att kunna göra oss en lista på de filmerna som släpptes förra året eller för fem år sedan. Kanske vill vi ha betyget på en film som en egen postdel så att vi på något sätt kan lista alla filmer släppta 1997 med en viss eh, ranking så att säga med de är högst högst betyg längst upp exempelvis. Sådana saker kan vi ju inte göra med Wordpress som standard, men det finns sätt att komma runt det. Genom att använda Custom Post Type så kan vi själva definiera upp vilken data som en post har. Om vi skriver till exempel en recension av en film så kan vi då säga att filmen består av de här beståndsdelarna. Det finns betyg på IMDB, det finns en regissör och så vidare. En vanlig bloggpost har ju knappast någon regissör med sig. Men vi kan då skriva specialare som gör att vi kan lagra just sådana här saker i databasen också. Så vad är då en Custom Post Type? Ja precis som vi har kommit fram till. En Custom Post Type innehåller precis det du har sagt att den ska innehålla. En Custom Post Type är en typ av en post som är specialtillverkad för just ett visst syfte. Vi kan väl kika på ett litet exempel på det här. Om vi har exempelvis just som vi nämnde i fallet här, film. Och vi vill spara upp just, spara just filmer i databasen. Så jag kan skapa mig en sån här post, Custom post som heter just filmer. Genom att registrera den här nya typen av data. Den här Custom post och jag ger namnet Filmer på den här. Jag kan säga massvis med andra saker när jag genererar den här. Och... Vi kan väl ta och titta på lite mer saker som jag kan säga när jag skapar min Custom Post Type. Det här är en ingalunda komplett lista över saker som jag kan säga på en ny Custom Post Type. Jag kan ganska, ganska, med ganska hög granularitet berätta allt jag vill om just den här Custom Post typen som jag vill ha. Vi ser några utav de vanligt förekommande som jag kan tänkas använda mig av. Vi kan väl ta och titta på ett riktigt exempel på hur det faktiskt ser ut och funkar. I det här fallet så har jag gjort mig en riktig Custom Post Type och det jag vill spara data om är just filmer. <hör> Jag vill att man i menyn i Wordpress ska kunna göra en ny film och vi ska kunna spara undan data om filmen som just jag vill. Jag behöver inte titta så noga på just det här men jag ser i alla fall att jag registrerar mig längst ner på sidan. En ny post-type som jag kallar för filmer innehållande en hel rad med argument. jag kan se alla argument som jag använder mig av. Name och singular name och add new och så vidare. Alla de här texterna som jag har skrivit här är saker som kommer att dyka upp i min dashboard. Jag tycker det är dags att titta på dashboard. Så här blir då resultatet av det jag har skrivit. Jag kan trycka på new knappen och för att som vanligt så får jag upp post och media och page och så vidare. Jag får upp nu film. Film är en ny kategori som jag har skapat. Jag kan även se att under filmer så ligger det möjligheten att kunna lista alla filmer och lägga till en film. Så lite på det sättet funkar custom post type att jag kan med kod skriva att jag vill skapa mig en ny custom post type, registrera min custom post type. och det vi kommer till härnäst är vad ska min custom post type innehålla för någonting. Hur gör jag då för att visa upp de här custom post posttyperna? Jo, för att visa upp dem så använder jag i vanlig ordning Wpdb och WPDB är det databasobjekt helt enkelt som man använder sig av för att skapa nya saker som man vill kunna spara undan i databasen. Ett exempel på det här är om jag vill spara undan information som är av typen custom post. Då vill jag naturligtvis använda WPDB för att spara det här. För att kunna lista ut till exempel alla filmer som jag har lagrade så kan jag exempelvis skapa mig en fil som heter archive-film.pop och film .pop i det här fallet. Jag har skapat mig en page template, det vill säga en template för hur ska visningen av mina custom posts ser ut. Vi har inte i det här exemplet gått igenom exakt vad jag skriver för att lagra data om just den här filmen, men hur man gör sådana saker det kan vi se i WordPress referensen och i wordpress-kodexen i alla fall. Vi kan i Wordpress Code Referens och i Wordpress Codexen få reda på exakt allt hur man gör. Skulle det vara så att vi vill göra någon custom post type så kan man också använda ett plugin som löser det där helt enkelt. Så det där var lite grann i alla fall.